Kör lite quick all eight kanske. Oof. Vilken slapp i all eight då. Ah, yeah. Det här var ju himla drumsetup ju. Shit vad nice det var med QPM, perfekt tube. Kan man värma upp här lite innan man kör, wow. Innan man kör vägen. Okay, you want so much higher than before? Yes, I do. Fan, det är mycket speed, Diego. Wow. Fight. Good round. Jag ser det. Testo. Let's go. Guacamole! Guacamole! Det var en 10 av 10. What? Thank you, Melvin. Säg då, Jeppe. Ah, shit, nu är vi tillbaka igen. Nu händer grejer. Vad gör du nu då? Sommarjobbar vi här på Kläppen Arena. What a session då. Yeah, I did a hot dog flips. Hot session, yeah. What? Hot dog? Shit, vad nice det var med när det var lite regnigt alltså. För speeden. Fast det är nice utan också nu med nya plasten och vattensystemet. Men ändå, nu är det easy. Yo, let's get in. Okay. Curling-laget. Yeah. Oh! Landslaget. Ny sponsor. Bland det finaste inom svensk idrott. Här ska jag bära med stolthet. Vad är det? Alla som älskar skidor, lägg upp på henne! It's my favorite day of the week. It's great, man. It's my favorite day. It's my favorite day. Oh, it's a car! Bravissimo. Nu drar vi in och käkar puck här i straffområdet. Fy fan, vad nice alltså det här. Det är helt en dag. Så, ah! La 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 la.
Den har ju typ så här sköna färger. Så det skulle kunna vara en pyjamaströja. Mjuka. What? Thanks, man. Har du haft kul på lägret? Jättekul. Ska du åka hem nu? Mm. Femte veckan avklarad. Vi är på vägen i Kläppen. Alla är stokade som vanligt. Nej, det är femte veckan avklarad här i Kläppen. Vi har lärt oss nya trick. Det har varit så jävla nice. Nu drar vi hem. Tränar. Sen kommer vi tillbaks. Och så är det repeat. And that's how it goes! Oh.